När jag gör en riktigt bra ramslöksmajonnäs så behöver jag en majonnäs som kan binda upp den här vätskan som jag får när jag mixar ramslöken. Därför använder jag Hellmann's Professional som en fantastisk majonnäs just i detta. Vi börjar med att dra ner sån här superhärlig nyplockad ramslök. Det vi ska göra nu är en ramslökspuré som vi sen ska tillsätta i majonnäsen. Lite yoghurt och en bra olja. Sen är det bara att mixa. Ner med ramslökskrämen. Sen tillsätter vi majonnäsen. Lite nymald svartpeppar. Och lite salt. Och sen blandar vi. Den här ramslöksmajon passar ju utmärkt till exempelvis ett så här nygrillat härligt lammspett. Mm. Ett nygrillat lammspett med shiitake-svamp, penslat med hoisinsås och en helt underbar ramslöksmajon.